God afton och välkommen till föreläsning här i Sankt Lorenz i kyrka. Vi har hunnit skriva med den 23 oktober. Och ikväll så har vi glädjen att hälsa Johannes Ingberg välkommen hit. Jag vet att han läste här i Lund och jag har sett honom förut och då faktiskt talade på en kyrkfrukost, vill jag minnas. Kommer inte ihåg vad du talade om, men det var en notarie. Och sen kände vi igen din far också, men vi ska inte gå in på det här med släktskaper, för stiftelsen är förfärlig med det. Det är bara släkt och vänner överallt. Men Johannes, varmt välkommen. Och du ska prata om någonting som gör ju väldigt centralt och angeläget för kyrkan. Mission. Guds ord åt alla folk. Det är någonting som vi nog tänker väldigt mycket på och som vi känner att vi är alldeles för dåliga på. För varje mässa slutar ju med det. Ite missa est. Det är utsänt. Vi firar gudstjänst för att få kraft att berätta om vår frälsare. Och det, som sagt, är vi nog inte alla gånger så bra på. Vi kommer att lyssna intresserat här till dig ikväll. Vi börjar som vi brukar med bön. Låt oss bedja. Heliga treenighet, Fader, Son och Ande, led oss till din djup, till dina djup av rikedom, vishet och kunskap, så att vi kan vittna om försoningens hemlighet. Du som lever och verkar från evighet till evighet. Amen. Johannes Ingberg, välkommen. Varsågod. Så, hörs jag bra i mikrofonen? Fint. Jätteroligt att vara här. Johannes Ingberg heter jag och jobbar som församlingsherde i Fässbergs församling, västra delen av Mölndal. Jag har gjort det senaste året och innan dess var jag ungdomspräst i samma pastorat med en annan del av staden. Och ska då ikväll undervisa om missionen, prata om det. Och jag vill inleda med att berätta om ett tv-klipp som jag såg för några dagar sedan. Jag tittade på TV4 och så såg jag en berättelse där om en kille som heter Johan. 1994 så var den här killen 20 år gammal och han jobbade som ytbärgare. Det vill säga att han jobbade med att åka ut med helikopter, firas ner och rädda människor vid vattnet. Den 27 september 1994 så var Johan ensam ytbärgare i beredskap. Jag känner inte honom på något sätt utan bara sett nu på TV4. Men 27 september var han ensam ytbärgare i beredskap. Och den natten förliste Estonia. Johan flögs ut med helikopter och hittade en uppochnervänd flotte ligga på vattnet. På den uppochnervända flotten satt 3 män. Och Johan firades ner för att rädda dessa män. Han simmade fram mot flotten och skickade upp dem en i taget. Dessa män var estländare. Och sen var det dags för den sista mannen. Johan som var svensk och den här estländska mannen förstod inte varandra. Men Johan förstod att det var någonting som den här mannen försökte förmedla. Den här estländska mannen pekade ner mot flotten. Och Johan insåg till slut att det fanns en person till. En person som låg under den upp- och nedvända bottnen. Som måste hitta en luftficka där. Men Johan hade ingen utrustning för att nå fram. För att nå dit. Så Johan firades upp till helikoptern igen. Och där uppe lyckades de få fram en kniv. Han kastades ut från helikoptern, eller firades ner från helikoptern, trots fara. Tog sig tillbaka till gummiflotten och började skära upp bottnen på den här gummiflotten. Och när hålet var tillräckligt stort så stack han ner huvudet och mötte personen därunder. Anders. De möttes
i en kran. Och där hade Anders då legat under golvet på den upp- och nervända flotten. Fått tag på en luftficka och legat där och andats. Kippat efter luft och varit övertygad om att jag är kvarglömd. Sedan den dagen har Anders och Johan inte släppt kontakten. Och när jag hörde den här berättelsen, då tänkte jag, det här är som Jesus. Det här är ju precis som Jesus. För visst kan vi alla känna ibland att vi kippar efter andan i livet. Vi kan känna oss bortglömda. Vi kan känna oss ensamma. Vi kan känna oss och vi kan vara förlorade. Vi kan känna oss nedkylda inombords. I alla dessa situationer så finns det en som kämpar för oss. I livets alla skeden. En som lät sig själv firas ner från himlen för att nå fram till dig och mig, där det känns som att vi kippar efter andan. En som firades ner för att ta sig fram till oss, för att vara med oss, bry sig om oss, leva med oss. Detta är precis det som Jesus gjorde för var och en av oss. Jesus kommer med liv där han går fram. Jesus vill komma med liv till dig och mig. Och detta är vad mission handlar om. Ordet mission kommer från det latinska ordet och betyder sändning. Det grekiska ordet apostello med liknande betydelse om att vara sänd, utsänd, förekommer på en del ställen i Nya testamentet och förmedlar viktiga sanningar till oss. Det står i Lukas evangeliet kapitel 4 att Jesus säger att Fadern sänt honom att förkunna befrielse för de fångna, syn för de blinda och ge dem förtryckta frihet. Det är vad mission, att vara utsänd, handlar om. Och på ett annat ställe där apostello förekommer säger Jesus: be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Så missionsuppdraget till dig och mig är att bära vidare det uppdraget som Jesus själv hade. Att nå fram till mänskligheten, att nå fram till oss med liv. På protestantiskt håll så växte missionsväckelsen fram under slutet av 1700-talet och framåt. Med orden från Matteus 28 ringande om att gå ut i hela världen och förkunna evangeliet för alla folk. Missionärer sändes ut till nya områden, till okända områden, till Afrika och Asien, och kyrkor grundades. Vid missionskonferensen 1952 i Willingen i Tyskland så talade man om missionen som Missio Dei, det vill säga Guds sändning. Att Gud är missionens subjekt. Att mission hör till kyrkans väsen och är konstituerande för hela kyrkan. Att mission inte bara en aktivitet eller verksamhet som vi ska bedriva, utan att mission beskriver vad kyrkan är. Att det beskriver någonting av vem Gud är. Att det inte är vi som kyrka som har mission i den här världen, utan att missionens Gud har en kyrka i den här världen. Missionens Gud som själv slängde sig ner, kastade sig ut för att nå fram till oss, vill etablera och ha sin kyrka för att vi här ska fungera på samma sätt. Som en arm som sträcker sig ut för att nå fram till en sargad mänsklighet med liv, med hopp
med befrielse. Fader, son och ande är mission till sin natur och sänder sin församling att leva på det sättet i Jesu efterföljd. I Johannes 11 säger Jesus att han är uppståndelsen och livet. Och att den som tror på honom ska inte dö utan ha evigt liv. Och aldrig någonsin dö. Den hälsningen gäller till oss. Och den hälsningen gäller till oss när vi känner att vårt liv känns hopplöst. Eller att vårt liv känns tungt. När Jesus säger detta, då är han på väg fram till Lazarus grav. Där inne låg Lazarus död. Och när han ber dem rulla bort stenen så säger Marta: nej, Jesus, vi kan inte göra det. Det luktar redan. Och när jag läser den här texten så läser det dels som en historisk händelse. Ja, detta har hänt. Jesus är livets Gud. Men jag läser också som en hälsning till dig och till mig. Att där det luktar i vårt liv, där vill Jesus vara och rota. Lazarus var instängd i graven. Det luktade där. Marta ville inte öppna. Och jag tror att du och jag på många sätt kan göra lite liknande i våra liv. Att vi stänger in saker. Det börjar lukta inombords. Och just där tror jag Jesus vill vara och rota i våra liv. Och i det här samhället. Där det börjar bli lite instängt. Där det luktar helt enkelt. Där vill Jesus vara och rota. Där vill Jesus släppas in i våra liv. I den här världen. Där vill han komma med det han är. Och det är missionens rörelse. Därför blir det väldigt tråkigt tycker jag. När vi dels för egen del håller saker instängda på insidan. Men där vi, och också när vi tappar det som är Jesu missionsrörelse. Att röra oss till de instängda områdena. Eller till där det känns lite tillstängt. Och där det känns som att det är lite illaluktande. Jag tror ni förstår vad jag menar med den bilden. Att vi blir rätt obekväma. Både när det kommer till oss själva. Att vi vill dölja saker. Men blir det också lätt obekväma när det gäller vår omgivning. Att finns sådant som vi lätt glömmer bort. Överallt där vill Jesus vara. Och missionens rörelse handlar om att vara där. Lazarus uppväxt. Han går ut ur graven. För graven är inget ställe att leva på. Och det gäller också dig och mig. Att är det så att vi stänger in oss. Är det så att saker och ting luktar i våra liv. Är det så att vi känner oss döda. Men då är detta en hälsning också till oss. Graven är inget ställe att vara på. Jesus vill komma med liv till oss. Jesus säger, gör honom fri. Låt honom gå ut. Och de ser Lazarus komma ut. De tar av bindlarna från honom. Och de ser en uppväckt Lazarus. De ser en Lazarus som får ta emot livet från Jesus Kristus. Och vittnesbördet blir tydligt för alla som kommer i närheten av honom. Det livet tror jag att du och jag också är kallade att leva. Ett liv där du och jag presenterar Gud för den här världen genom att bära med oss den uppståndelse som Jesus gett oss. Till det som är dött inom dig och mig. Till det som luktar inom oss. Till det som är dött i den här världen vill Jesus komma med sitt liv. Och missionens rörelse
handlar om att vara med och förmedla det livet till sin omgivning. Vi får liv från Gud och vår kallelse är att presentera det livet för vår omgivning. Genom hela sin varelse så blir Lazarus ett tecken på livets Gud, uppståndelsens Gud. Och frågan till dig och mig blir: hur presenterar du och jag Gud? Vad kallar Gud oss att lämna, att lägga bakom oss? Vad kallar Gud oss att rulla bort stenen för och öppna upp för honom att träda in i med sitt liv? För endast så tänker jag att vi kan presentera livet för andra. Genom att först låta det som luktar i vårt liv få möta uppståndelsens ljus. Så hur presenterar vi då Gud för den här världen? Om vi ska ta, och nu vill jag vända mig till ytterligare en annan text i Johannesevangeliet. Till de första orden som Jesus säger till några av sina lärjungar. I Johannes 1 så beskrivs det att Jesus passerar Johannes döparen. Och så pekar Johannes döparen på Jesus och säger: där är Guds lamm. Eller se Guds lamm. Och så är det några män som slår följe och börjar följa efter Jesus. Det verkar i texten vara en rätt så humoristisk scen som utspelar sig. Försök se framför er hur de här männen hör att där är Guds lamm. Och så börjar de gå efter Jesus. Jesus verkar inte veta vilka de är. Jesus vänder sig om och frågar: vad vill ni? Föreställ dig att du går på stan här i Lund. Helt plötsligt följer någon efter dig. Du vänder dig om och du frågar: vad vill du? Personen som följt efter dig, dessutom två män, ställer då frågan som lärjungarna gjorde: var bor du någonstans? Jesus svarar det svaret som kanske inte du och jag skulle gett, men han säger: följ med och se. Och jag tycker att det svaret är fantastiskt härligt. För skulle det vara så att ni skulle börja följa efter mig på stan, och jag skulle vända mig om och fråga: vad vill du? Och du skulle fråga mig: var bor du? Så kanske jag inte skulle berätta exakt var jag bodde någonstans. Men om jag skulle berätta var jag bodde någonstans, då hade jag sagt: Hagåkersgatan 20 i Mölndal. Det Jesus gör är inte att han ger någon slags teoretisk information till sina lärjungar. Han ger dem ett praktiskt exempel. Följ mig. Han ger dem inte teori utan en praktisk handling. Och det som slår mig när jag läser den här texten är att när Jesus kallar sina lärjungar så är det väldigt sällan, eller faktiskt nog aldrig, som han kommer med en lista och frågar: ställer du upp på de här 10 punkterna? Eller: vet du hur man förklarar det här teologiska problemet? Eller: vad tänker du om just den här politiska frågan? Jesus kom inte med den checklistan när han kallade lärjungar. Istället så kom han med en fråga. Långt mycket mer radikal, men också långt mycket mer skönare. Nämligen: följ med och se. Jag tänker att det är det som lärjungaskap i grunden handlar om. Att följa med och se. Att upptäcka, erfara, efterlikna. Att vara kristen handlar alltså inte primärt om att ta emot information och ta en massa teoretiska ställningstaganden, utan att med hela sitt liv följa efter sin mästare och försöka bli som honom. Inte
att fylla i en checklista utan att följa med och se. Och jag tänker att detta också är missionens rörelse. Att följa med och se. Därför blir det märkligt, tänker jag, när vi gör missionsrörelsen till en rörelse där vi försöker värva människor till just våra åsikter eller våra ställningstaganden eller våra checklistor. Jesus värvade till efterföljelse. Och tänk om vi kan ta den utmaningen som kyrka att ännu mer leva präglade av den här efterföljelsen. Då handlar det inte så mycket om vad du och jag hittar hos oss själva. Det handlar inte så mycket om vad vi kan lyckas plocka fram från vårt inre. Utan det handlar om vad vi hittar hos Gud. Och hos Gud hittar vi en som står på vår sida. Som firades ner från himlen för att ta sig fram till oss. För att rädda oss och komma med sitt liv. Att presentera Gud för sin omgivning. Att missionera och att vara utsänd. Handlar då inte så mycket om att prestera fram så mycket från sig själv. Eller att försöka anstränga sig så mycket. Utan framförallt om att följa efter Jesus. Att låta honom rota i det som luktar illa och ta emot hans doft istället. Jag har en bror som älskar parfym. Framförallt för ett antal år sedan. Då var det så här att om han gick in i en parfymbutik så visste man alltid det efteråt. För när han kom ut därifrån, då doftade han överallt. Då spreds doften när han gick fram. Då kunde man känna att han har varit i parfymbutiken. Det gick inte att de visste. Han doftade gott. Och hela han doftade massor. När folk mötte Lazarus efter en stund i graven. 4 dagar. Då gick det nog inte att de visste. Den här mannen har mött uppståndelsen. Och jag tror att vår kallelse som kyrka är att rulla bort stenen från oss själva. Släppa in Jesus och låta honom rota i det som behöver rotas i vårt inre. Där det luktar lite grann. Så att vi också då får ta del av uppståndelsens liv och börja dofta Kristus. Jesus Kristus. Där vi går fram. Det tänker jag, och det tror jag, är att leva i efterföljelse. Och att ta Jesu missionsmodell som en modell att följa efter. Nämligen ett sätt att leva och praktisera. Där jag är rädd när jag ser på vår historia och tänker att det nog ofta, på sina håll i alla fall, kunnat bli att vi kommit med checklistor. Om vi fortsätter på doftspåret, apropå parfym och apropå mission, så vill jag att ni följer med mig till Höga Visan kapitel 1. I Höga Visan så får vi påminnas om världshistoriens största kärleksberättelse. Den största kärleksberättelsen som den här världen har skådat. Enligt rabbinerna så är Höga Visan den sången som Gud själv går runt och nynnar på i sin själ. Så där Gud liksom spatserar fram. Där går han och nynnar på Höga Visans sång i sitt inre. Höga Visan handlar om kärleken i ett parförhållande, men också om kärleken mellan Gud och människan. Höga Visan talar om en kärlek som är berusande
och om att våga kasta sig ut i den här kärleken trots hinder som kan finnas på vägen. I kärleken förenas man, och på samma sätt vill Gud uppmuntra dig och mig att i våra liv våga kasta oss ut till honom och förenas med honom i kärleken. Så jag tar ett exempel från mitt eget liv, eller från en kompis liv. Han hade en crush på en tjej vid ett tillfälle, och så ville han låna min mobiltelefon. Och anledningen till att han ville låna min telefon var den att han var inte vän med den här tjejen på Facebook, men jag var vän med henne, så han ville ju kunna se hennes Facebook-foton. Så genom att gå in på min telefon så kunde han klicka sig fram till henne från mitt Facebook-konto, och så kunde han spana på fotorna som fanns på henne där. Så gjorde han, och vi satt och pratade, och klockan var sent, 1:30 på natten. Och helt plötsligt så reagerar jag och säger: vänta nu, vad är det du gör? Och han frågade: vad menar du? Och jag sa: jo, du gjorde någonting. Och han sa: nej, jag gjorde ingenting. Och så fortsatte vi prata. En liten stund senare så reagerade jag igen och sa: nu tar jag min telefon. Jag är säker på att jag gjorde något. Och så tog jag min telefon och kollade på aktivitetsloggen i telefonen. Och kunde mycket riktigt se att där, 1:30 på natten, medan vi satt och pratade och han hade svept fotorna en efter en, så hade han i samtalet med mig varit lite slarvig och vid några tillfällen, rättare sagt 15 tillfällen, råkat trycka gilla på hennes foton. Från foton 2013 och framåt. Från mitt konto 1:30 på natten. När jag dessutom kollade min aktivitetslogg så såg jag att detta hade hänt en månad tidigare också. Klockan 1 på natten. 10 foton. Jag reagerade såklart och blev lite upprörd och tyckte att så här får du inte göra från mitt konto. Det här är olämpligt. Nu får du vara lite aktiv och göra någonting åt detta. Sen den här händelsen, så det här blivit för mig ett litet exempel på hur Gud inte är. För här satt han, swipade fotorna och beundrade någon på avstånd. Vad vi läser i Bibeln är beskrivningen av en Gud som kastar sig ut, som kastar sig fram. För att nå till dig och mig. Och för att nå fram till den här mänskligheten. Utsänd från himlen. För att nå fram med befrielse. Frihet till de förtryckta. Befrielse till de fångna. Syn till de blinda. Det är vad Jesus gjorde när han var utsänd. Och det är din och min kallelse också. Som utsända i vår missionsrörelse. Så helt enkelt, Gud är inte en som älskar på avstånd. Inte en som sitter i himlen och swipar fotorna på dig och mig. Och tänker långt bort härifrån: dig tycker jag om och dig tycker jag om. Gud är en som vill nå fram. Som vill gå fram till graven där Lazarus dog. Eller låg begraven och var död. Han vill nå fram dit med sitt liv. Med sin uppståndelse. Och så kommer vi då fram nu till den här versen i Höga visan som jag vill nå fram till. För Höga visan utmanar oss nämligen till att våga kasta oss ut i den här berusande kärleken. Höga visan utmanar oss till att lämna säkerheten. Till att bortse från hindren som vill ge oss patrull på vägen. Utmanar oss till att kasta oss ut i det lite okända. Och så beskriver Höga visan i kapitel 1, vers 12 så här:
När kungen ligger på sin bädd sprider min nardus sin doft. Jag läste den här versen en gång när jag var i Israel och satt i öknen i ett beduinläger. Och medan jag satt och läste versen så läste jag den fram och tillbaka och funderade på, vänta nu, vad är det som händer här? När kungen ligger på sin bädd så sprider min parfym sin doft. Och så studsade jag helt plötsligt till och tänkte, vänta nu, kungen doftar hennes parfym. Man doftar någon annans parfym först när man varit riktigt, riktigt nära varandra. Och så blev det för mig där, i det här beduinlägret, en liten inkarnationsuppenbarelse. Kungen älskade sin kära så mycket att han började dofta hennes doft. Vår himmelske konung älskade sin mänsklighet så mycket att han började dofta mänsklighetens doft. Han blev människa. Så för min del blev den här versen lite grann av en inkarnationsteologi. Gud doftar människa. Gud blev en av oss för att rädda oss. Och för att visa oss att det är något gott att vara människa på riktigt. Det är något gott att vara du och jag. Därför måste också detta vara en del av missionens rörelse. Att du och jag pekar på vem Gud är. Men att vi också pekar på vad det innebär att vara människa på riktigt. Och inte bara det. Utan att vi också älskar vår omvärld så att vi börjar dofta vår omvärld. Att vi inte sitter på långt avstånd, swipar förbi foto efter foto och på distans tänker, ja, men jag gillar människorna i den här världen. För hela Bibeln beskriver ett budskap som handlar om kärlek i praktik, där man kastar sig ut för att dofta, lukta doften av sin älskares doft. Så detta är vad Höga Visan beskriver. Ett par som inte får nog av varandra. Gud får inte nog att vara med oss. Och mission handlar också om detta. Att nå fram med kärleken och vara fylld av kärlek så att vi inte får nog av den som vi vill nå fram med kärleken till. Om Gud känner så här för sin mänsklighet, så låt oss känna på samma sätt för våra medmänniskor. Därför blir jag en aning förvånad, både när jag ser på mig själv och på min omgivning, när det verkar som att vi är trötta på varandra, när det verkar som att vi är trötta på dem som vi vill nå fram till, på vår omgivning. Låt oss sträva efter, längta efter att våga kasta oss ut med samma passionerade kärlek som Gud själv kastade sig ut med. I första Petrusbrevet 1:12 så står det beskrivet att änglarna längtar efter att få blicka in i hemligheten att Gud blev människa. När Gud blev människa så blev han det fullt ut. Och det innebär att Gud kallar dig och mig också att vara människor fullt ut. Att vara kristen, att följa efter Jesus, är att bli ännu mer den man är skapt till att vara. Det beskrivs i Lukas 15 att den förlorade sonen kom till sig själv. Och när han kom till sig själv så insåg han sitt behov av fadern. Och han längtade tillbaka. Det händer någonting när vi upptäcker vilka vi själva är. Det hjälper oss att upptäcka vem Gud är. Jesus blev människa för att visa oss vad det innebär att vara människa. Och för att visa oss och ge oss en uppmuntran
att vår kallelse är att också vara människor. Att gilla träning. Att älska valnötsglass. Att gilla att spela spel, kolla på film, hänga med vänner, närhet, gå på restaurang eller vad det nu kan handla om. Allt det där goda som vi njuter av, det är något gott. Och att leva i en missionsrörelse, tänker jag, handlar om de här sakerna också. Att visa vem Gud är, men också att visa på livet han kallar oss att leva. Livet som människor, fullt ut. Gud blev människa, fullt ut. När jag var barn så bodde jag i Kenya som missionärsbarn. En fantastisk uppväxt på många sätt. Jättehärligt och jätteroligt. Och så flyttade vi till Sverige när jag var 11. Och vi hade inte jättemycket pengar så sett. Så att vi köpte mycket på second hand. Innan det var populärt. Och så köpte vi också sängar som Migrationsverket gallrade ut. Så att sängen som jag bodde på tills jag tog studenten, det var sängar som Migrationsverket hade rensat bort. Den sängen var stenhård. Så att när jag tog studenten och flyttade hemifrån så tänkte jag att nu vill jag sova på en riktigt mjuk och god säng. Så när jag flyttade hit till Lund, jag bodde i ett kollektiv på Östra Torn, så köpte jag den mjukaste sängen jag hittade på Ikea. Och jag njöt den första veckan. Och sen började min rygg känna av det. Och jag sov på den sängen i 6 år. Och när jag sen prästvigdes då 2013 så kände jag att nej, nu måste jag göra någonting åt min situation. Jag kan inte ha det så här med ryggen. Är det någon av er som har en tempursäng? Nej. Jag tänkte, jag hade hört mycket gott om tempur. Så när jag prästvigdes så tänkte jag, bort med den mjuka Ikea-sängen. Nu ska jag ha något hårt och något riktigt. Så då köpte jag en tempursäng på sova. Och så sov jag den. Men vad jag märkte med den här tempursängen var att jag vaknade 5 varje morgon. Jag upptäckte någonting som jag inte vetat om mig själv sedan tidigare. Att jag måste vända på mig varje natt. Och när man lägger sig i en tempur, då fastnar man där. Så jag la mig i tempursängen och så sjönk man ner och sen sitter man fast. Så jag kom inte runt. Så någonstans där 5 på morgonen så vaknade jag och var fastkilad i min säng. Så jag var tvungen att häva mig upp för att kunna rotera och sen lägga mig ner på ett annat sätt. Och efter 1 år med sådana tidiga morgnar så kände jag att det här funkar inte. Så jag sålde sängen. Han som köpte den sa att hade du inte varit präst hade jag inte vågat köpa den. Och så köpte han sängen av mig. Och jag köpte en annan säng. Och tänkte, det här mjuka var ändå bra. Så jag köpte en mjuk säng, dum nog som jag var. Hade den mjuka sängen i 3 år. Innan jag kände, det här funkar inte heller. Och då tänkte jag, nu får jag lära mig från början. Göra om och göra rätt. Och nu ska jag inte ha någon dyr säng. Så jag åkte till Ikea. Började köpa det, titta på det billigaste de hade där. 2000 kronor sängar. Och så tänkte jag, men om jag lägger till 500 kronor, då blir sängen lite bättre. Och så la jag till 500. Och då började jag tänka, men om jag lägger till 500 till, då blir sängen ytterligare lite bättre. Då är jag uppe på 3000 kronor. Och så tänkte jag, om jag lägger till 500 till, lite bättre, men när jag var uppe på 3,5, då kan jag lika gärna köpa 4000. Och sen är plötsligt jag uppe på 4,5 tusen mentalt i mitt tänk. Och sen stod jag där på Ikea och tittade på 7000 kronors sängar. Och vet ni vad jag tänkte då? Nu kan jag lika gärna åka till Mio. Så stack jag till Mio och började titta på sängar där. Och så började jag titta på 7000 kronor. Och sen tänkte jag, men om jag lägger till 500 kronor så är jag uppe på 7,5. Och jag lägger
Lägg till 500 uppe på 800, det är lite bättre säng ändå. Och jag fortsatte klättra upp till 12 000 kronor. Och vet ni vad jag tänkte då? Jag kan lika gärna sticka till sova. Och stackade till sova och gjorde samma resa där. Började på 12 13 000, klättrade uppåt. Och sen när jag var uppe och tittade på sängar som var värda 20 000 så tänkte jag, vad sysslar jag med? Vad är det jag gör? Så jag åkte hem och sen sov på madrass ett halvår mot sovrumsgolv. Jag tänkte så här, vad sysslar jag med? Det här skulle bli en billig säng. Men jag tror att det jag gjorde där är någonting som du och jag gör väldigt ofta. Och som ligger väldigt lätt hos oss. Att vi börjar någonstans och är rätt så nöjda. Och sen tänker vi hela tiden, ja men, lite mer, lite mer, lite bättre, lite bättre. Kanske lite bättre betyg, lite högre lön, lite roligare partner, lite roligare fritidsintresse, lite roligare jobb, lite bättre hus, lite finare porslin. Och så sätter vi lätt igång en karusell som bara rusar på. Den här världen behöver ett annat exempel. Och ett annat exempel hittar vi hos Gud själv. Där Gud istället för att göra det här klättrandet uppåt valde att firas ner. Bli människa, en av oss, för att visa oss. Livet handlar inte om att försöka sikta upp, upp, upp hela tiden. Vi får landa istället i vilka vi är och det är något gott. Och i det får vi också landa i vem Gud är. Gud som vill slänga sig ut i en passionerad kärleksberättelse med dig och mig. Och att leva mission är att leva i den kärleksberättelsen och det livet. På ett sätt att andra smittas och känner doften från Kristus. Så mission, tänker jag, handlar om att upptäcka Gud och att upptäcka sann mänsklighet. I Johannesevangeliet 1, där var nyss, med de här lärjungarna som följde efter Jesus och frågade var han bodde, så fortsätter texten sen med att Natanael frågar Filippos, kan något gott verkligen komma från Nasaret? Vet ni vad Filippos svarar då? När jag läser Filippos svar så blir jag ibland lite bestört över mig själv. För jag inser hur ofta jag har slängt mig ut i argumentation, och det behöver inte vara dåligt. Men hur ofta slängt mig ut i argumentation och försökt vinna diskussioner. Men jag tror sällan att det lyckas forma lärjungar. När Natanael frågar Filippos, kan något gott komma från Nasaret? Så försök inte Filippos argumentera med Natanael. Därmed inte sagt att all argumentation är dålig. Vi behöver göra sånt också. Men det Filippos gör är att han säger samma sak som Jesus sa. Nämligen, följ med och se. Följ med, upptäck, skåda själv. Bygg en erfarenhet med Jesus. Så kommer du upptäcka detta håller. Så kommer du upptäcka att han vill komma med liv till det som är dött hos dig och mig. Han vill vara där och rota i graven. Rulla undan stenen och komma med sin uppståndelse. Följ med och se. Och att Jesus kom från Nasaret säger någonting om vem han är. Också någonting om mission. För att han kom från Nasaret, och anledningen till att Natanael frågade, kan något gott komma därifrån? Det var att man tänkte att Nasaret var en obetydlig liten by. Vem vill ha med den byn att göra? Jesus ville ha med den byn att göra. Så när du och jag känner oss obetydliga, så är detta en hälsning till oss. Jesus vill ha med dig och mig att göra. Men inte bara det. Utan din och min kallelse
blir också att blicka ut över vårt samhälle och se var finns vår tids Nasaret. Och så som Jesus bosatte sig där, så är vår kallelse att komma med ljus också dit. Till vår tids Nasaret. Inte att klättra upp i någon slags sänghysteri där vi klättrar 500-lapp efter 500-lapp uppåt. Utan att landa i det som har substans. I det som doftar himmel. Doftar liv. Och är livet från Gud själv. Att följa Jesus är att följa en person som älskar oss oändligt mycket. Och att följa honom är att vara en del av hans kärleksvision för den här världen. Där du och jag är tänkta att fylla en pusselbit och göra den här världen till en bättre plats. En plats som doftar Guds himmel. Och att leva missionerande tror jag är att låta allt detta genomsyra ens liv. Gud är mission i sitt väsen. Och att förlora sig i Guds kärlek är att likt Lazarus omsvepas av livet från Gud. Och då blir våra liv ett vittnesbörd. Jag vill läsa den dikten som trillade ner här på marken. Ett utdrag från en dikt som jag tror att vi alla känner till. Från Kierkegaard. Och jag tror att vi alla har hört den. Men jag tänker att den har någonting att säga oss också när det gäller mission. Där Sören inleder med: om jag vill lyckas med att föra en människa mot ett bestämt mål, måste jag först finna henne där hon är och börja just där. Och lite senare: vill jag ändå visa hur mycket jag kan, så beror det på att jag är fåfäng och högmodig och egentligen vill bli beundrad av den andra istället för att hjälpa honom. All äkta hjälpsamhet börjar med ödmjukhet inför den jag vill hjälpa, och därmed måste jag förstå att detta med att hjälpa inte är att vilja härska utan att vilja tjäna. Kan jag inte detta, så kan jag inte heller hjälpa. Och det påminner väldigt mycket om Paulus ord, att för judarna har jag blivit en jude, för grekerna har jag blivit en grek. För att nå fram med världshistoriens största kärleksberättelse. Berättelsen om hur Gud blev människa för vår skull. Julen närmar sig. Och det innebär att många av oss kommer pynta den hemma. Jag har en plastgran. Min idé och tanke är att jag pyntar plastgranen en gång och sen bär jag upp den fullpyntad på vinden och låter den stå där till nästa jul, och så bär jag ner den fullpyntad nästa jul, så slipper jag allt det där mäcket. Hur som helst, hemmet ska pyntas ändå, och det tror jag gäller för oss alla. Vi pyntar jul innan julen har kommit, för att vi ska få en erfarenhet av jul innan julen är där. För att vi ska leva i ett redan nu, men ännu inte julafton. Men den är snart på väg. Och vi vill göra oss påminda. Och vi vill fyllas av glädje. Och vi vill fyllas av julbudskap. Redan här. Redan nu. Och därför pyntar vi jul. Och visst handlar mission om detta också. Att redan nu vill vi känna doft av himlen. Och därför pyntar vi himlen. I ett redan nu, men ännu inte. Vi längtar framåt. Vi ser något som ska komma. Och vi vill känna det redan här och nu. Så vi pyntar himmel i vår omgivning. Och likt Lazarus så får vi sprida uppståndelseliv.
där kommer fram. En himmel som inte gör oss främmande för varandra och oss själva, utan som förvandlar den här världen. Som visar på det som Jesus vill komma med till oss var och en. I ett av de stora ekumeniska dokumenten som jag just nu tappade namnet på, men som handlar om kyrka och kyrkans gemenskap, så står det vid ett tillfälle där att kyrkan som Kristi kropp verkar genom den heliga andens kraft och fullföljer hans livgivande uppdrag för en levande mission genom profetisk och medkännande tjänst, samt deltar i Guds verk att läka en brusten värld. Gemenskap vars källa är själva livet i den heliga treenigheten är både den gåva kyrkan lever genom och den gåvan kyrkan, Gud kallar kyrkan att erbjuda till en sårad och söndrad mänsklighet i hoppet om försoning och helande. Och tycker att det är en väldigt vacker text. Gemenskap vars källa är själva livet i den heliga treenigheten är både den gåva kyrkan lever genom och den gåva Gud kallar kyrkan att erbjuda till en sårad och söndrad mänsklighet i hoppet om försoning och helande. Detta är vår kallelse. Att nå fram till den söndrade och sårade världen. Detta är mission. Det är av den här, för den här anledningen som Jesus sändes ut. Och det är för den här anledningen som du och jag sänds ut. Och så vill jag då avslutningsvis återkoppla till en berättelse i Gamla testamentet. Det beskrivs om fyra samariska män som var utanför stadsporten i Samaria. Samaria var omringat av arameerna utanför. Det var svält i Samaria. Det var lidande. Det var hungersnöd. Man hade ingenting. Och de här fyra samariska männen resonerade med varandra och sa: antingen står vi här vid stadsporten och då svälter vi ihjäl och dör. Eller så går vi in i staden, men då svälter vi också ihjäl och dör. Eller så går vi över till där fienden har sitt läger. Då kanske de dödar oss. Men det kan också hända att vi får lite mat och då överlever vi. Så i vilket fall så har vi bara en chans till liv. Så de bestämde sig för att gå ut dit till fiendernas läger och fråga om en bit mat. Vad de inte visste var att Gud hade låtit ett dån mullra på himlen. Så det fanns inte längre några fiender där. Arameerna var besegrade och staden var befriad. Och hade egentligen tillgång till livet utan att känna till det. De här fyra spetelska männen når fram till lägret. Ser all mat, ser all dryck. Ser alla festligheter och börjar äta och gotta sig i allt det där goda. Och så helt plötsligt så är det en av dem som vänder sig till den andra och säger: vänta nu. Och det här kan vi läsa om i andra kungaboken kapitel 7. Vänta nu. Vad är det vi gör? Idag kan vi komma med goda nyheter. Men om vi tiger nu och väntar, då bär vi skuld. Då drar vi skuld över oss själva. Och jag kan liksom nästan se den här bilden liksom i ett fryst läge. Hur de här fyra männen stelnar till och inser: vänta nu. Vi har upptäckt livet. Vi har upptäckt att vi är befriade. Att allt det goda finns här tillgängligt för oss. Vi har upptäckt att vi kan komma med ett riktigt gott budskap till hela vår omgivning. Och så tar vi bara och roffar åt oss. Det här
är inte rätt. Och så väljer de att återvända till staden och med frimodighet. De här fyra som jag tolkade från början, rätt så blyga, försiktiga, undanskuffade männen. Med frimodighet går de helt plötsligt fram till stadsmuren. För de vet innebörden av det de har upptäckt. Och eftersom de vet innebörden av det de har upptäckt så behöver de inte smyga. De behöver inte vara rädda. Utan med frimodighet så basunerar de ut till hela staden att vi har upptäckt livet. Vi har upptäckt sanningen. Vi är befriade. Följ med och se. Och så springer staden ut och får också del av allt detta goda. Och när jag läser den här berättelsen så tänker jag, ja men det här är mission. Inte att du och jag ska arbeta fram massa fina saker som vi ska presentera. Utan att vi ska ta emot evangeliet. Att vi ska ta emot livet från Jesus Kristus. Att vi ska släppa in honom i vårt liv, i våra vrår, där det luktar illa, där det känns dött, det vi stängt in på insidan. Ta emot uppståndelsens liv där, se det goda som vi har framför oss, både andligt och materiellt. Och i det läget stanna upp och till vår omgivning bära ut budskapet. Om vad det innebär att vara sann människa. Vår kallelse och budskapet om vem Gud är. Gud som kastade sig ut i världshistoriens största kärleksberättelse. Firade sig ner från himlen för att nå fram till dig och till mig. Med livet. Vår kallelse tror jag är att praktisera mission. På just det sättet. Att följa efter Kristus. Och till dem vi möter. Föra den kallelsen vidare. Följ med och se. Utan checklistor. Utan kravlistor. Utan frågeformulär. Med en kallelse. Som handlar om att ansluta sig till dansen i höga visan. Där man får förena sig. Med den Gud som inte håller någonting tillbaka utan ger allt och som kallar dig och mig att praktisera samma kärlek till vår omvärld. Gud som började lukta människa kallar dig och mig att lukta Gud, att lukta hans kärlek där vi går fram för våra medmänniskor. Och med det så avrundar jag det här och öppnar upp för frågor.